Välkomna! Veckans topp 3. Vi ska prata lite avknoppningar. De fortsätter och det kan nog bli en hel del framöver. Ränterejset och sen framtiden. Veckans topp 3. Mer om det här i dagens avsnitt. Vi hoppar rakt in i det. Vi börjar med avknoppningar. Det har varit väldigt populärt nu de senaste åren. Vi har sett både SCA knopp av SCT, Vi har sett Getinge knoppa av Arjo. Och här nu senast förra veckan så knoppade ju Atlas Copco av Epirock. Och Epiroc, Atlas Copco i sig, jobbar ju mycket gruvindustri. Epiroc gör ju väldigt mycket av tillbehören till just gruvindustri. Hydraulik och så vidare. Knoppades av förra veckan, kommer att börja handlas på Stockholmsbörsen under den här veckan som kommer. Och uh, Det kommer nog vara ett ganska högt intresse för bolaget framöver. Det har ju varit väldigt stor lönsamhet av Atlas Copcos totalaffär som just här förs till Epiroc. Sen har vi Autoliv som kommer att knoppa av Veoneer. Det sker ju först under Q3. Vi får se lite när, men kan redan ske omkring Juli eh, ifall det nu går som det ska. Men Veoneer gör eh, den elektriska säkerheten i hela Autolivs business. Nu knoppar man av den till en egen affärsverksamhet. Under Q3. Både Atlas Copco och Autoliv har ju gått som tåget senaste året. Är det, det vi ser framför oss. Gula linjen Autoliv upp över 40% under det gångna året. Autoliv upp ungefär 22%. Om vi nu korrigerar för avknoppningen. Går du in och kikar på grafen så kommer du se ett stort hack där under förra veckan. När just Epiroc. Av, eh, avknoppades. Men det här kommer att fortsätta. Det är inte slut på avknoppningsresan. ABB har det snackats en hel del om. Eh, nu har det också dementerats vissa rykten om avknoppningar, men består av ganska många affärsområden. Skulle mycket väl kunna få se någon avknoppning. Volvo kanske vi får se avknoppningar. Stora Enso har också många under Businesses som skulle kunna knoppas. Jag tror att vi får se till att hålla lite extra utkik. Och det kommer nog annonseras en hel del innan det här året är slut. Det skulle jag nog garanterat tro. Sen ränteracet fortsätter. Under förra veckan fick vi se USA FED höja räntan ytterligare en gång i år. Medan ECB lämnar oförändrad ränta enligt förväntningarna. Riksbanken inte heller förändrat någonting under året. USA har höjt ett gäng gånger, uppe i intervallet 1,75 till 2%. Medan ECB och Riksbanken har stått helt still sedan 2016. Man har inte rört räntan. ECB ligger på 0. Riksbanken ligger på negativ en halv procent. Här under ser vi inflationssiffrorna för Sverige, euroområdet och USA. Och vi ser inte en sån stor skillnad. USA når ju faktiskt upp till det här 2% målet när vi det för året 2017. Sverige, euroområdet, är inte riktigt där, men inte allt för långt efter. Kollar vi de senaste månadernas siffror, åtminstone här i Sverige, så är vi ju nu faktiskt upp och taktar på kring 2%. Så att de här stigande räntorna borde inte vara allt för långt borta. ECB säger att man kommer inte röra den här på ett bra tag till framöver. Vilket gav ju lite glädjelyft under senare delen av förra veckan. Och det här, nu börjar man väl snart fundera då, när ska euroområdet Euro och riksbanken hänga på? Det kan kanske gå väldigt fort. Så som vi såg mot slutet 2007-2008. Då höjde man väldigt mycket och sen tyvärr kom ju kraschen. Då sjönk det ganska mycket. Men det kan gå väldigt fort från stiltje, stiltje, stiltje till att verkligen gasa på. Det här kommer vi fortsätta hålla koll på under året. Avslutningsvis. Nu tar vi lite semesterledigt. Det här blir faktiskt sista veckans topp tre inför sommaruppehållet. Även Nordnets veckobrev som du kan prenumerera på Nordnetbloggen kommer också ta lite sommaruppehåll. Veckobrevet kommer vara tillbaka till augusti sen. Men vi får se lite vad vi vill göra av veckans topp 3. Nu har vi testat det här konceptet under ett år. Och jag sträcker egentligen ut armen till dig som tittare. Vad vill du se framöver? Vad vill du ha för content, för typ av videoinlägg? Vill du ha tre snabba saker som händer? Vill det vara mer fokuserat? En större punkt som vi lägger vikten på under veckan. Eller ska det vara ännu bredare? Du, ja, jag lämnar det ganska öppet för att se vad du tycker och tänker. Så släng gärna in i kommentarsfältet här nedan. Så ser jag till att samla ihop och plocka upp. För att se om vi kan hitta något spännande till nästa termin. Så att jag säger tack för mig. Och det här blir alltså sista för inför sommaruppehållet. Njut i sommaren. Och se nu se till att ha koll på portföljerna. Även om du checkar ut i hängmattan. Tack så mycket, njut av sommaren. Vi ses igen efter.